Vad tror du? Typiskt kidnappningsfall. Hansson, vad är det som har hänt? Vi har en kidnappning. Kör tönt. Tjena! Flyktväg, gummibåt till andra sidan, sen vidare i bil. Bra jobb. Gummibåt, vidare i bil. Robert, kom och titta på det här. Det här är ju sjukt. Ni kan ju inte ha en människa i bagaget, förstår ni väl? Kan ni på skidsemester eller? Va? Nej, jag tänkte skidmaskerna. Jaha, ja, ja precis. Vi ska på skidsemester.